Adrian Schultheis är tillbaka i Göteborg efter sitt OS-äventyr. Men vardagen för en svensk konståkare ligger långt ifrån det glamorösa strålkastarljuset i Vancouver. Jag har inte kunnat träna idag, det blev inställt nu. Men hockeyn kunde träna innan, så jag vet inte om det är eller statusfråga vem som får träna och inte. I Göteborg fördelas istiderna sett till hur många utövare varje idrott har. Detta gör att konståkningen ofta får ge vika. Vi får ju ta deras rester, eller vad man ska säga. Det är väldigt fel tycker jag, eftersom jag är på en sån nivå och många av lagen som får mer tid är i kassa egentligen. Och Adrians nivå är onekligen hög. På OS blev han den första nordiska åkaren någonsin att klara ett kvadruppelhopp på tävling. Det var jättekul förstås, och i långa så kändes det bara jätteavslappnat att man fick på papper, kolla här, jag kan detta hoppet liksom. Nu väntar troligtvis VM i Turin för Adrian. Men det återstår att se hur mycket han kan träna fram tills dess.